Fantastisk podd, en podcast producerad av fantasy, science fiction och skräckförfattare på svenska i Sverige och Finland. Vi snackar skriva böcker, våndor och vändor i våra och andras världar. Välkomna till nyårsafton och fantastisk podd. Här står vi på toppen av Turning Torso i en vinande motvind och framför oss ligger Malmö med alla sina glittrande ljus och den eviga snödimman. Vi tänkte att vi skulle ta med er till ett årsbokslut. En avslutning för årets fantastisk podd och för författaråret för oss. Med mig har jag förutom hela Malmös glitterati bakom mig förstås Karin Tidbeck och Kristina Hård. Vi tänkte att vi skulle prata om årsskifte. Det här avsnittet kommer ju till era ljuva öron på nyårsafton självt. Och vad är då bättre än att prata om förhoppningar och löften, det gamla och det nya och blickarna framåt. Så Kristina, hur känner du inför det kommande året? Jag tycker det är skönt att det ska bli ett nytt år. Faktiskt. Nej, men jag gör det. Det är riktigt. Det är alltid trevligt med man känner att man har chans liksom att bygga upp någonting nytt. Man kan blicka framåt och man kan tänka annorlunda, förhoppningsvis. Du då, Karin? Sopar du däck inför det nya året? Ja, jag är ganska dålig på att sopa däck, men jag ska göra en ansträngning den här gången. Alltså, det har varit ganska bra år. Jag ser fram emot det nya ännu mer än vad jag ser bakåt mot det gamla. Det låter ju jättefint. Ja. Mitt år har varit det värsta året hittills. Jag har skrivit 3 meningar det på hela året. Kanske bra meningar? Ja, jag är rätt nöjd. Jag är framförallt nöjd med att jag har skrivit dem. Så jag ser ju verkligen fram emot att kasta det här året över bord och hälsa ett nytt år välkommen. Men det här året har ju inte varit helt utan saker som har hänt. Dels har vi haft fantastisk podd där vi har träffats flera gånger för att prata. Vi har också missat att träffas för att prata. Och det är ju för att vi har haft väldigt mycket att göra allesamman. Kristina, har ditt år innehållit något speciellt? Oh, det har varit ett väldigt händelserikt år. Jag var hedersgäst på Konfus i augusti, 2015 års Svekon. Mm. Jag var på Åland på Archipelagon där Karin också var med. Jajamän. Och jag har skrivit väldigt mycket, det har varit en hel del, rätt mycket skriva och jobba och arbeta med de bitarna. Och i somras blev det mest skriva, inte så mycket utomhus. Men det gjorde ingenting för vädret var med mig. Vädret uppmuntrade till den typen av händelser. Karin? Ja, 2015 var liksom året så jag jobbade på saker utan att det syntes lite grann. Jag har hållit på och skrivit på en roman och skrivit första utkastet förra året, skrivit andra utkastet nu och fått det läst av folk och filat och donat och fixat. Jag har skrivit flera noveller och fått dem sålt, men de är inte publicerade än, så att det är ingenting av det jag gör syns, vilket är jättefrustrerande. Men jag tänker mig att nästa år så kommer det att hända. Då händer det, då kommer jag ut. Då händer det. 2016. Precis. Så det här, hela det här året har varit en jävla massa jobb, men liksom ingen utdelning på det. Det är som när man tapetserar, man måste spackla och ja, shit, jag har sandpappra. Jag har spacklat så jävla mycket det här året. Ni ska inte prata om spackel. Men sen fick jag vara gäst på Archipelagon också. Det var jättekul. Det var hedersgäst. Finnarna gör ju de bästa kongresserna, det vet vi. Sverige är ju väldigt bra kongresser. Mm-hmm. Alltså, snygg save. Nej, det var en jättedålig save. Men finnarna gör fantastiska kongresser. Och det var hemskt roligt att vara där och få vara gäst. Apropå spackeln, Janne, hur går det med spacklandet? Ja, för helvete. Mitt kök är ju numera känt från internet. Hela mitt faktiska kök, nu pratar jag inte ens symboliskt här, utan köket i huset där jag bor föll sönder och samman och precis allting gick sönder. Så vi var tvungna till att sätta upp nytt. Det har ägt mitt liv och jag är inte en så duktig spacklare som jag skulle vilja vara. Jag är nog bättre på spackel när jag skriver än vad jag är. Skrivspackel. Skrivspackel är jag rätt bra på. Men det har det inte heller varit så väldigt mycket av förrän nu precis på slutet. Men jag har ju helt enkelt lämnat
platsen jag befinner mig på för att göra roliga saker istället. Det här året har inneburit ett par resor, inte så väldigt långa som de jag brukar göra förra morgonen. Men jag har också varit på Åland i Mariehamn för Mariehamns litteraturdagar. Och det var jättetrevligt. Åland kan sina grejer. Och sen har jag varit på bokmässan där jag höll föreläsning med Karin Waller. Och ifall ni vill gå bakåt i Fantastisk Pods arkiv så finns Karin Waller med på poddsamtalet från bokmässan där hon kom ut som Harriet Dumont, författare till pansexuell piratsnusk fantasy. Och det är jätteroligt att prata om fantastik på olika sätt. Det finns ju en anledning till att vi gör podd helt enkelt. Absolut. Och att hålla föredrag tycker jag är väldigt skojigt. Tydligen så är jag och Karin rätt bra på det. Så vi har åkt runt och hållit våra föredrag från bokmässan på olika bibliotek och så. Vi har varit i Kristianstad på biblioteket där och vi har varit på stadsbiblioteket här i Malmö. Men ni är ju sjukt roliga att lyssna på. Mm. Vi tycker själva att det är väldigt skojigt. Det hjälper ju förstås. Så det har det varit. Och som jag nämnde i ett tidigare poddavsnitt så har jag i år till större delen varit sjukskriven för utmattning. Och den har satt sig på mitt språk. Så läsa och skriva har varit nästan omöjligt. Ytterst lite av båda. Eftersom det har varit en så stor del av min identitet så har det varit lite svårt att relatera till. Symbolhandlingar är ju någonting som man brukar prata om när det kommer till nyår. Nyårslöften, listor på saker man ska göra, bucket lists har jag hört talas om. Varför man skulle vilja stoppa sin lista i en hink är jag inte säker på, men ändå. Jag är så fasligt rolig här uppe på Tarning Torså. Så jag tänkte att jag skulle fråga er, hur har ni det med symbolhandlingar för slutet av året och början på det nya? Alltså vad menar du? Byter ni anteckningsbok? Gör ni ett bokslut för ett år? Nej. Nej. Fan, jag bytte det var det. Jag bytte anteckningsbok idag. Jag borde ju ha väntat. Nej, jag tror den mest symboltyngda handlingen jag gör det är att jag går iväg till min revisor med den stora permen. Med det året. Faktiska årsbokslutet. Med det faktiska årsbokslutet. Jag har en väldigt, väldigt snäll revisor. Som tar hand om min bokföring. Så jag går dit. Jag gör inte en kostym av kvitton. Nej, det faller på mig. Jag gör ett snörliv av kvitton. Vi gick en rolig liten hatt. Jag har en liten hatt. En trekantig hatt. Och så går jag iväg till min revisor och visar min hatt. Och det är väl det jag gör. Jag har tänkt ganska mycket på att jag borde göra fler symbolhandlingar. För då får man ju en känsla av att det går tid. Det händer saker. Man sätter milstolpar. Så att Jag tänker lova nu som nyårslöfte att jag ska fira ordentligt när jag säljer någonting och jag ska överskrida trösklar och gränser med och minnas det istället för att bara fortsätta som om det vore som vanligt, vilket jag tenderar att göra annars. Men det verkar ju vara så för rätt många om man läser på hur författare har det, så är ju det här med att komma över en tröskel för dig när du sitter hemma på kammaren och gör saker är ingenting som du kan prata om ännu. Kontraktet är inte påskrivet, detaljerna är inte gjorda. Allt det där som gör att du utåt kan fira tas lite grann, det tas efterhand. Och då får man inte det där stora ögonblicket hemma. Nu är jag stor på symbolhandlingar som vi har kommit fram till eftersom det här är mitt ämne. Och det betyder att jag firar stort. Jag har en lång lista över milstolpar för varje manus för mig själv som författare där man kryssar av saker. Jag har ju också tvingat Karin att göra en sån vid tillfälle. Funkar skitbra. Allt som att stoppa det på brevlådan, woohoo, praliner till mig. Få första redigeringsbrevet, det är värt ett glas champagne eller en drink. Alla de här sakerna. Jag tror min favvis för att göra en utflikning är just den här att se någon annan läsa ens bok på bussen eller tunnelbanan. Check! Mycket bra. Mycket bra, och det är värt en high five till sig själv. Och någonting som man ska minnas, nu har det hänt. Men det är ju den långa checklistan och då tänker jag att man borde ju ha en liten sån här fylla i luckor för sig själv under året också. Men jag har nog varit med sån förr. Att jag har liksom firat eller har märkt ut och skrivit årskrönikor vid nyår. Men någonstans så tror jag att jag vet inte, det är det kontinuerliga som hela tiden pågår. Där måste man hitta saker som man firar
ändå. Man måste liksom hitta dem hela tiden. Gör något lite extra. Bara vad det ändå är. För det finns ingenting som är, det är väl min då, filosofi här nu. Det finns ingenting som är säkert. Så man måste ta tillfällen där man bestämmer sig för att nu så ska jag tycka lite extra mycket om mig själv. Just liksom idag och göra någon grej. Oavsett vad som har hänt. Så jag tror att jag har förvandlats till det. För det är väldigt lätt att titta tillbaka på året, alla 365 dagarna, och säga, ja men ingenting hände. För min del är det det. Men naturligtvis har små saker hänt. Och eftersom jag har firat dem under tiden så vet jag ju att de är firade. Och jag vet att jag har uppskattat dem när de väl skedde. Men att komma ihåg att det var i år. För det är någonting med att bli äldre hela tiden. Vilket vi, ja, alternativet är ju sämre. Men tiden går så vansinnigt fort. Och det blöder ihop, var det i år eller förra året. Kristina, tittar du framåt? Ja, jag tittar framåt. Hellre kanske det än bakåt. Jag har ju en bok som ska komma ut nu i mars. Så den tittar jag oerhört mycket framåt. Ja, den har ju varit hett efterlängtad. För den, om vi nu ska då titta lite bakåt, så ja, har den lite. Ju liksom blivit uppskjuten två gånger och, till min förträt. Och kanske för, till läsarens förträt också, hoppas jag. Så de väntar i här tills mars nu. Men nej, den ser jag oerhört mycket fram emot. Ja, det känns ju som en stor grej. Ja. Varje gång en bok kommer ut och man håller den i handen, det är ju en stor grej. Mm. Ja, svårt att inte fira. En läskig grej också, men det är en sån där grej man måste ta. Jag fick ju faktiskt hålla en bok i handen i år. Min första bokpublicering utomlands är en novell. Det är Apex Book of World SF, volym 4. Den är jättefin. Och min novell The Good Matter, som publicerades på engelska förra året. Och som har fått väldigt fina omnämnanden. Ja, ja. Ja, ja. Den har, det var den lilla novellen som kunde, helt enkelt. Ja. Känns väldigt roligt. Vi har ju också hållit i en bok, Karin. Ja, Andra vägar. Antologin, tio nya utopier. Precis, väldigt fin. Ja. Har du läst den? Ja. Ja. Firade du något? Alltså, vi har inte riktigt prata om firande. Vi har inte sammanfallit samtidigt. Nej. För vi är ju 10 författare, det va? Ja. Så att på bokmässan så var det ju släpp på den. Och då var inte, nej, jag var du inte där. Så att vi har liksom inte riktigt sammanfallit. Jag tror att jag är tvungen att arrangera en liten cocktailkväll eller någonting för att fira. För det har jag glömt. Se, det här händer när man inte gör saker. Ja, men det är det jag måste göra. Det är det jag måste göra. Jag måste arrangera ett cocktailparty för att fira allting jag inte firade förra året. Precis så. Jag gillar den här planen. Den här planen ligger helt i linje med mina egna planer. Jag ser fram emot allting som jag ska få utdelning på nästa år. Mm. Utdelning låter stort. Nej, men jag sitter, mitt problem just nu är att jag sitter på en massa grejer som har hänt eller som är på väg att hända och som jag inte får prata om. Du har till och med skrivit på non-disclosure agreements. Ja, precis. Det är ju jättespännande. Det är ganska fett, men jag kan inte prata om det. Det här är typiskt ett sånt tillfälle som du säger, jag har en hemlis. Nej, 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 nej. Det låter lite som när de har så här filmstjärnor som inte får prata om sina roller eller som har spelat in filmer som inte har kommit ut. Ja, men lite så. Skön status. Ja, men lite så. Och det är flera grejer som är liksom på vippen att hända, men jag kan inte säga det. Så förhoppningsvis så kommer jag få skryta nästa år. Det låter bra. Ja. Jag ser fram emot skryt. I år har jag också blivit invald i serieakademin. Woo! Mm-hmm. Jag sitter på stol nummer 11, fick jag veta. De träffas på bokmässan varje år. Vi träffas på bokmässan varje år, naturligtvis. Och i år publicerades också Serieakademins 50-årsjubileumsbok. Där jag har skrivit en liten presentation av mig själv. Och en hyllning till min stora seriehjälteidol Storm från X-Men. Så den har jag också hållit i händerna. Ja, vad fett. Sammanfattningsvis, året som gått. Sammanfattningsvis, om man ska sammanfatta det med några ord. Eller är det absolut roligaste, eller det bästa? Ja, det bästa. Höjdpunkten. Finns det någon höjdpunkt? Det var jätteroligt att vara på Archipelagon. Ja, det var det. Det kan jag hålla med om. Det var hemskt, hemskt roligt. Det var det. Ja, jag gnugga in det bara. Förlåt. Du skulle varit med. Jag skulle varit med. Jag var ju på väg, men det blev inte av. Jag hade ju fantastiskt som hedersgäst på Confus. Det var ju jättekul och man kände sig väldigt omhändertagen. Och det var uppmärksamhet och författarliv som man
fantiserar om. Men du hade förhoppningsvis roligt på i Mariehamn, va? Det hade jag. Mm. Jag träffade Maria Turchaninov. Som ju, grattis Maria, har haft ett fantastiskt år i år. Vi är så stolta och glada över våra poddkamrater i Finland. Och Marias framgång med Maresi har ju varit väldigt rolig för er. En av årets höjdpunkter har ju varit att läsa uppföljaren till Maresi. Mm. Det har inte ni gjort. Nej. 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 För jag har varit Marias testläsare. Men ja, minsann. Så fint har jag det. Så den har ni att se fram emot om ett år eller så. Mm. Överhuvudtaget så har det varit ett år då det har varit roligt att glädja sig åt andras framgångar. Det har gått bra för väldigt många och det är hemskt kul. Alltså. Ja, väldigt skojigt. Och fantastiken har ju tagit ett steg framåt, precis som vi hoppas. Med massor med film och massor med böcker och massor med prat om fantastik på olika sätt och i olika medier. Det har också varit väldigt roligt att se. Skillnaden mellan nu och 2010, om vi ska blicka bakåt, när jag började publicera och den vanligaste frågan var: vad är urban fantasy? Vad är fantasy? Det känns ju som en halv evighet sedan nu. Ja, när de inte börjar så. Precis, och det var ju då jag liksom ragebytte från svenska till engelska för att inte publicera. Precis. Och sen dess så... Jag hoppas så verkligen för år 2016 eller 2016, hur man nu vill säga det, så hoppas jag ju att fantastiken ska få ännu mer genomslagskraft, för att det finns potential att slå ännu mer. Har ni några resor inplanerade för nästa år då? Jag köpte precis medlemskap till Eurocon i Barcelona. Ooh, det är i november. Ja, det funderar jag också på. Där hör ni alla lyssnare, i Barcelona i november 2016, eller hur man nu vill säga det, så är det Eurocon, och då kommer vi till att dyka upp allihop. Ja. Sen så ska jag ju faktiskt åka nu precis, strax efter jul, så ska jag åka till Aten på resestipendium för att skriva. Det betyder alltså att du just nu är i Aten och inte alls på Turning Torso. Ja, just det. Och nej, och nej, vår lögn är avslöjad. Ja, så just nu är du i Aten. Just nu är jag i Aten. Och hur har du det i Aten? Berätta för oss. Hur är vädret? Vädret är lite muggigt, lite dimmigt, men det är inte så farligt kallt. Och jag sitter där med Johanna Koljonen. Vi skriver så, vi blöder på dagarna. Och sen så på eftermiddagarna så går vi och har så här tant-sightseeings i gamla ruiner. På kvällarna så äter vi oss igenom det grekiska köket tills vi storknar. Och sen så går vi upp nästa morgon och gör samma sak igen. Det är fantastiskt. Skriver du på något speciellt? Är det en av de där sakerna som du har skrivit en NDA om, eller är det något helt annat? Nej, jag tänker faktiskt att fortsätta hålla på med min roman, så att det blir någonting av det där fanskapet. Ja. Så jag brottas med den. Har jag också läst, kära lyssnare. Var den bra? Den var jättebra. Ja, okej, vad bra. Ja, nu, jag håller på att göra den ännu bättre nu då. Förstås. Så att den blir tjänlig människoföda. Det låter ju väldigt trevligt. Jag önskar att jag också var i Aten. Hur har du hamnat där? Det är tack så hemskt mycket Författarförbundet. Jag har ansökt om stipendium. Det får man göra när man är medlem där. Man kan, de har en villa i Aten, Ariane Wahlgrens villa. Och de har hus på lite olika ställen i Europa som man kan ansöka om och få vara där och skriva. Allt från en vecka till upp till en månad i sträck. Så man skickar in sin lilla ansökan och har man tur så får man åka dit. Så det gjorde jag och det fick jag. Och det är jag väldigt glad för. Både tur och välförtjänt. Kristina, har du några resor inplanerade? Ja, nej. Förutom då Barcelona så blir det nog en tur till Japan. Mm. Igen. Jag var ju där i oktober. Ja. Så det blir nog under vintermånaderna. Så det ser jag väldigt fram emot. När jag var i Japan tyckte jag att det var ett väldigt inspirerande ställe. Jag fick lust att skriva saker som jag inte hade haft lust att skriva tidigare. Och de säger ju att William Gibson blev inspirerad till New Romancer. Ja, Shinjuku var det väl? Var det Roppongi? Jag tror det var både och. Gata. I Tokyo. Ja, Har du känt några dragningar till annan litteratur? Hur menar du? Du skriver ju skogsfantasy här hemma när du är i Japan. Ja, du menar förvandlas så. Du till cyberpunk Kristina? Alltså jag vet inte, för att sist nu när jag var i Japan så var jag faktiskt ute en del i skogen.
Man kan ta Kristina från Sverige, men man kan inte ta skogen och från Kristina. Upp i bergen, upp i bergen och uppe på en vulkan och lite sådär. Så det var väldigt, det är väldigt speciellt med den japanska landsbygden. Men överhuvudtaget, Japan är väldigt bra för ens kreativitet. Det tror jag nog. Nej, jag håller med om det. Du då, Nene? Ja, jag har ju en resa till Åland igen, inplanerad. Ja, vi ska ju dit också. Ja, precis. Ja. Karin har ju helt glömt bort, men hon och jag ska bo tillsammans när vi åker till Åkon. Ja, det var ju jag som bokade hotellrummet, så jag vet inte varför jag glömt bort det. Men, ja. Vi bara låter det vara, så jag kommer till påminna henne innan. Så vi kommer båda två till att åka till Åkon i sommar, och det är i maj. Ja. Och sen så kommer det till bli Barcelona i november. Det är jag rätt säker på. Utöver det så vette tusan. Det kommer till att vara en resa till London, för det har jag fått i födelsedagspresent. Sedan vi pratade senast så har jag hunnit fylla 40. Hurra! Och, hurra! Och i 40-årspresent så fick jag en resa till London med ett besök i en garnbutik. För man kan ju fråga sig, vad har Nene gjort om Nene inte har skrivit hela detta år? Och Nene inte har läst heller. Det hon har gjort är att sitta i soffan och lyssna på podcasts, alternativt ljudböcker och sticka. Det är min nya besatthet. Det är fantastiskt skönt för själen. Jag önskar att man kunde få det utskrivet på recept. Att någon hade lärt mig det här tidigare. Det är det enda som har funkat mot de inre demonerna och ångesten av utmattning. Och det är lite här som vi borde ha någon slags visa och berätta. För det är ju otroligt vackra saker du stickar också. Ja, ifall man känner ett intensivt behov av att veta precis hur det går när jag, när jag stickar, så finns det på Instagram. Jag heter Lindorm där, eller sök på Nene Ormes, och allting finns under hashtaggen Nene Sticker. Och ibland under hashtaggen Nene Sticker inte så bra. Eftersom det här är helt nytt för mig, så gör jag naturligtvis precis alla upptänkliga misstag. Och det finns en fantastisk garnbutik i London som heter Loop. Och jag har fått ett presentkort dit. Så den resan kommer nog till att vara det första jag gör. Så det är vad jag har att se fram emot. Själv så hoppas jag också intensivt på, och ska göra mitt absolut bästa för att lyckas med det, att komma tillbaka från den här vinnerliga utmattningen och kanske lägga ytterligare tre meningar till de tre från föregående år, som ju av en olycklig slump inte är på något av de projekten jag borde ha skrivit på. Jag hoppas också på att kunna läsa en massa, för som vanligt kommer det ju ut jättemånga nya fina böcker nästa år, inte bara Kristinas utan en massa annat. Och ifall ni där ute har boktips som ni tycker att vi ska ta till oss inför kommande året, någonting som ni vill peppa och hypa, så får ni naturligtvis jättegärna göra det i kommentarerna och berätta för de andra lyssnarna också. Ja, gör det. I vanliga fall har jag ju boklöften som jag kommer med, läslöften. Som till exempel läsa en bok i veckan under året. Mest för att jag ska komma ihåg att göra det, för det är det där, dagarna går och man gör så mycket annat så. Det här året så har ju det helt fallit till föga. De enda böcker jag faktiskt har lyckats läsa är de som jag har gjort tillsammans med min bokklubb. Jag har en bokklubb bestående av 3 12-åringar och mig. Så vi har läst barn- och ungdomsböcker tillsammans, och det har varit precis på den nivå jag klarar av. Till kommande år så hoppas jag på att åtminstone kunna uppgradera till ett seriealbum i veckan. Eller kanske en ljudbok i veckan. Jag har inga såna jättespännande boklöften. Jag har min att läsa hög som ligger där hemma och liksom morrar åt mig. Men där, jag beställde den nya utgåvan av Ursula Le Guins Staring the Craft. Precis. Ja, mm. Den var ju slut på förlaget jättelänge. Ja. Men nu har jag den i min svettiga lilla hand. Aha, så den ska jag läsa. Det är ju drömmen att gå igenom hennes övningar och faktiskt göra dem. Ja. Du då, Kristina? Jo, men överhuvudtaget läsa mer böcker, för det har varit lite dåligt från min sida, om jag ska vara ärlig, det här året som har varit. För det första så, när jag skriver har jag svårt att läsa. Mm. Och jag har skrivit, jag har ju hamrat, som jag brukar säga, jag har hamrat ihop fortsättningen på Kleptomania, Snösommar då, och det har varit mycket hamrande med den, så det har blivit dåligt med läsning. Sen har jag börjat läsa på sån här läsplatta, vilket jag tycker är jätteskönt. Så att jag tror att det blir mer sådana böcker genom läsplatta. Mm. Men jag har ett löfte, tror jag. Jag ska läsa mera serier, för det har jag legat av mig på. Jag är tidigare storkonsument, men jag har varit dålig på att hålla mig ajour. Fast jag också tänkte att jag måste börja läsa mer fakta. Mm. Alltså för att bredda bara mig själv. Mm. Så man inte bara hamnar i fiktionen, utan man bara tar in mer. Jag vill ta in mer, ungefär som när man var yngre och lärde sig saker hela tiden. Det här leder oss osökt över till vad ni har för skrivlöften/förhoppningar för nästa år.
Ja. Det är ju sånt där som ofta kommer upp på bloggposter och i andra sammanhang nu kring årsskiftet. Hur ska ens skrivande liv se ut för nästa år? Och även om jag gillar den här känslan av att ha en ny start och börja om och så har jag aldrig riktigt trott på dem där. Att den första januari så rullar det över och så blir det automatiskt ett fantastiskt år för skrivande där man skriver sina 2000 ord om dagen och hamrar ur sig en roman. Alltså jag önskar jag hade kunnat skriva 2000 ord om dagen, men jag skriver så, alltså, ju längre det blir desto färre ord per dag är det verkar som det krymper. Så jag är långsam, jag klarar inte 2000 per dag. Jag läste någonstans en person som lovade att skriva 3 meningar per dag. Och jag känner att om jag gör det 2 dagar så har jag i så fall dubblat min årsproduktion för 2016 mot 2015. Så 3 meningar per dag. Kanske 5 dagar i veckan. Mm. Så har du en bok? Nej, men så har jag en början. Alltså jag tänker mig att en timme per dag. För att eftersom jag sysslar väldigt mycket med redigering just nu. Så tänker jag att en timme per dag kan vara lättare att uppnå. Är ni sådana som har svårt att ta helg? Nej, jag har väldigt avgränsade arbetstider. Så jag har faktiskt inte svårt att ta helg. Jag har haft det tidigare. Men sen har jag tvingat mig själv att avgränsa när jag jobbar. Och då har det blivit mycket lättare. Jag är nog snarare så att jag har vissa dagar som jag skriver. Och vissa dagar jag inte skriver. Sen beror det ju på vad som händer de andra dagarna. Om det behövs eller det händer någonting. Så att det är nog lite flexibelt. Så jag kan väl säga att jag tar helg när det behövs. När man inte skriver men betraktar sig själv som en skrivande person så blir ju varje dag man inte skriver en, åtminstone för mig, en mental belastning. Ytterligare en dag då jag inte skrivit. Jag vet inte om ni känner så. Jo, absolut. Alltså jag har ju tidigare varit sjukskriven själv och inte kunnat skriva. Jag har haft skrivkramper några gånger också. Det är jävligt otäckt. Så jag tänker lite grann att, att nu kommande år så ska jag åtminstone lördag och söndag inte ge mig själv dåligt samvete. Mm. Ja, det är nog rätt bra. Det är jättebra. För då är det ändå helg och jag skulle ändå ha gjort något annat. Som ni hör, alltså, löften behöver ju inte vara orimliga 2000 ord om dagen. Jag tror att det är bra löfte att vara snäll mot sig själv framför allt. Alltså. Mm. Att sätta upp mål som man klarar av att nå upp till. För att det här med att sätta upp ett mål på 2000 ord om dagen om man normalt skriver kanske 50, det är ju inte jättesmart. Ingen blir glad av det liksom. Nej, och så har man hela det där med att bygga in ett misslyckande i sitt löfte också. Det är precis. Ju ofta där som de faller annars, de där vanliga om att äta bättre och träna och vad det nu kan vara för någonting. Precis. Hjärt innerligt känt. Jag har faktiskt ett löfte som jag gjorde tidigare. I våras så avslutade jag 1 år när jag läste på författarskolans magisternivå i en kurs. Hela den kursen gick ut på att man skulle liksom komma fram till någonting i sitt eget skrivande. Och håller man på så där och gräver i sig själv så kommer man fram till någonting. Och jag tror att jag kom fram till att jag inte ska känna mig så styrd utifrån... Kanske man kan känna sig när man är utgiven att det finns en förväntan. Mm. Och att det också finns en förväntan från genren. Mm. Så både att det är förväntan att man ska prestera något speciellt och att det ska vara på ett speciellt sätt. Eller man överhuvudtaget man vill bejaka liksom läsarna och tänka att jag måste få dem att gilla det. Så jag måste bry mig om att de fattar vad jag skriver. Vilket jag alltid haft ett problem med. Jag tänkte att de fattar inte vad jag skriver. Det är en av mina stora rädslor att folk inte ska förstå vad jag har skrivit. Så de grejerna, de slipades ner. Redan då gav jag mig med löftet att jag ska inte bry mig så mycket utifrån det här. Utan känna att det är okej om folk inte fattar. För att skylla sig själv. Nej, men... Hashtag, inte alla läsare. Nej, men alltså, det är sådana subtila rädslor som inte liksom kanske... Men som ligger gnagarna när jag skriver. Just de där grejerna har jag bestämt mig för att lägga bort. Det där känner jag igen också från tidigare. Att när man publicerat någonting, eller när jag publicerade 1:an och 2:an, så kände jag fantomförväntningar på mig. Det är inte sagt att de fanns där, men jag kände av dem ändå om vilken typ av saker jag skulle producera och hur det skulle vara. Och det ger mig nästan alltid låsningar. Alldeles i onödan också.
Mm, en av sakerna som jag lovat mig själv inför kommande år är att jag ska börja tänka på mitt skrivande mer som ett konstnärligt strävande än en ren produktion. För det är lätt att trilla in i det ifall man känner förväntningar på saker istället för känner sug. Och jag menar inte att man alltid ska vara luststyrd när man skriver. Men, för det tror jag inte riktigt. Men att relatera till det mer som något jag skapar snarare än någonting jag bara gör. Ja, motivationen ska nog inte vara lust. Sen kan man ha lust när man skriver ändå. Motivationen kan vara något annat, sen kan det komma med ändå. Ja, vi får se hur det känns. Någon slags förändring måste jag skaffa mig i alla fall. Ja, där har vi det. Ja, där är det. Förra året, kommande år. Vi hoppas att ni alla lyssnare har haft ett trevligt år med Fantastisk podd. Att ni har njutit av Stockholm, Göteborg, Finland och oss i Malmö. Ni får jättegärna låta oss veta. Vi önskar er ett lysande skriv- och läsår med många planer, många resor och mycket roliga saker. Så 2016. Hipp hipp. Hurra! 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 Ja, man får hurra fyra gånger alltså. Nej, inte i Skåne, där hurrar man bara tre. Ja, precis, men vi hurrade ju för hela Sverige. Jaha, okej. Okay. Mm. Alltså i vanliga fall hade ju krävt det 3x3, gör jag ingen lever. Men jag tycker att vi bara lägger på flärpar istället. Okej. Okay. Nya året! Har lyssnat på Fantastisk podd. Om du trivdes i vårt fantastiska poddsällskap och vill ha mer, så hittar du äldre poddar och information om oss som deltar på vår hemsida under fantastiskpodd.se och på vår Facebook-sida Fantastisk podd. Har du frågor eller förslag på vad du tycker att vi ska tala om, hör gärna av dig antingen på Facebook eller via kommentarer på hemsidan. Vi hörs!